Någonstans i Sverige bor en kvinna. Alla tycker hon. Ja, det är som om hon stängde in sig i ett inre rum. Väggar ser hon svarta silhuetter, skugggestalter som hon känner väl. Och hon vet när hon hör deras viskningar, sviker hon dem så har hon sålt sin själ. Svarta silhuetter.